Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Eat Good or Die Trying. Idag ska vi göra bearnaisesås, kungen över såserna med mycket smör. Vi alla gillar smör. Smör är fan gott. Nej men skämt åsido. Vi ska göra bearnaisesås. Den här linen vi gör nu är ju en såsskola egentligen. Vi vill lära folk att göra såser rätt. Sen kan man göra sin egna twist hit och dit hur man vill liksom. Men göra bearnaisesås är ju någonting som alla vill kunna. Alla älskar bearnaisesås. Det är svingott liksom. Tänk att kunna göra det hemma som inte kommer från Knorr eller Blå Band liksom. Är det någon från Knorr och Blå Band som jobbar där som kollar på detta så förlåt. Men ni vet också sanningen att en hemmaslagen bea är något av det bästa som finns till mat. Okej. Så hur gör man då bearnaisesås? Jo, man börjar göra en reduktion. En reduktion är någonting som är reducerat. Ofta vitvinsvinäger med örter som dragon, timjan kommer jag i, vitlök kommer jag i. Och körvel. Och det reducerar man ner tills det är inte så mycket kvar utan väldigt lite. Och då är liksom örterna och löken man har hackat ner är fyllda med så mycket smak från den reducerade vinägern och från de andra lökarna och örterna. Och det har man i och slår i bean sen liksom. Sen måste man ju separera smör för att du vill ju inte ha i vattnet eller vasslet i utan du separerar det, sen är det där vita i botten. Det ska bort. Du ska bara ha det rena fettet som du sen slår i tempade äggulor. Men vi kommer visa step by step hur man gör idag. Så att vi kommer börja med en kastrull och vi kommer slå på värmen på rätt högt. Och där i så kommer vi ha vinäger. Här har vi ungefär 2 deciliter vinäger. Har vi direkt. Och sen börjar vi med lök och den ska finhackas för den ska in i såsen sen. Så skal och sådana grejer kan du alltid spara till fond och sånt. Så lägg det i frysen så har du förberett tills när vi ska göra sås nästa gång. Sen tycker jag personligen att en bea ska slås på schalottenlök. Jag har tyvärr inte schalottenlök hemma så vi kommer göra det på silverlök, min näst bäst favoritlök. Så silverlök, vi använder en hel lök idag, finhackad. Så då är löken i, det går ut vitlöken. Den här behöver vi som sagt också skiva rätt tunt eller hacka rätt tunt. Så om du delar en vitlök i mitten så här och sen bara skär du över den så här. Och till denna mängden vi ska göra så räcker det med en halv vitlöksklyfta. Timjanen här har du 2 alternativ. Antingen drar du av bladen eller så kokar du hela kvistar. Men du måste plocka upp dem sen. Du måste plocka upp dem sen för du vill inte ha kvistar i såsen liksom. Så vi kommer faktiskt plocka av bladen idag. Kvistarna kan du också spara undan ifall du ska koka din egen fond och testa på det någon dag. Eller kanske inte bara fond utan ifall du gör en dashi, en buljong eller någonting helt annat bara. Spara det är jättegott. Jättemycket smak i kvistarna. I örterna kommer vi använda skälkarna till att koka ner. Vi kommer spara dessa fina kronan till att hacka i när såsen är precis färdig. Är man hemma och man pallar inte göra det hela den här processen med att koka ner reduktion och så finns det faktiskt en sjukt grym lösning som många både hemma och restauranger använder. Det är nämligen dragonblad i vinäger. Företaget Werner som jag pratade om förr gör till exempel dessa här. Och vad de gör är att de har en sjukt god vinägerreduktion som de redan har färdig med massa dragon i. Och det som är bra med denna här, just denna sorten, för många märken är fuskar mycket och i hela kvistar så. Men här i Werner så är de nästan grovhackade från början så man kan bara skopa i och ha i. Och då slipper man hela reduktionen, man kan bara hacka in lök i här direkt. Vi kommer faktiskt ta dragon ifrån denna här för att när man öppnar den här burken, vad det luktar är det luktar bearnaise. Det luktar bearnaise från restauranger, äkta liksom. Och det är den här vinägerdragonen som doftar direkt. Så det här är en sjukt grym produkt ifall du vill slippa koka reduktionen under dagen liksom. Så länk till Werners kommer här nedan så där du kan hitta sådana här grymma produkter som underlättar din vardag hemma. Men å andra sidan så har vi kanske 3-4 minuter kvar innan vinägern har kokt ner. Och sen ska vi smälta smöret. Och smälta, inte koka ner. Alltså du smält långsamt, för om det kokar så bubblar det. Då kommer det här vita blandas i fettet och då måste du vänta tills det är separerat. Däremot om du smälter det på låg temperatur så skiktar det sig naturligt och då slipper du de här problemen. Nu är reduktionen färdig så då byter vi plats på vinägern och smöret. Sänker värmen lite för som sagt du vill inte ha jättevarmt för då bubblar ju allting ihop. Reduktionen är färdig. När du skedar upp den ska du kunna få mer, alltså jag vet inte om ni ser men här är typ ingen vätska kvar utan den har kokat in i löken och örterna. Och det är ju det vi vill. Vi vill ju verkligen ha
alla smaker i här. Så nu kommer vi ställa den åt sidan. Och så kommer vi faktiskt dra i lite av den här dragonbladen. Och anledningen till att vi inte hade i den från början, det var ju för att det här är redan reducerat och koncentrerat. Det blev för mycket liksom. Så en halv matsked ungefär till den mängden bea vi kommer göra idag. Så där. Och sen kan man ha i lite till sen i slutet när man smakar upp den ifall det behövs mer dragonsmak. Men det är sjukt, det luktar redan bearnaisesås och jag har inte ens börjat slå ihop den än liksom. Nu är smöret smält, då ställer vi det åt sidan. Här har vi då 2 separerade äggulor som väntar på att bli omhändertagna. Och vad jag kommer göra här är att jag kommer att dra in, jag kommer stänga av den först och främst. Jag kommer att dra in 1,5 stor matsked av reduktion i där. Lite mer vinäger. Och så kommer jag slå ihop det här. Och sen så salt hjälper ju till att binda. Så jag kommer i lite salt från början. Det här är inte mängden vi kommer använda utan vi kommer i mer sen. Men det här är för att hjälpa såsen att binda nu. Och sen, det som är bra med dessa är att de funkar på här. Så bara lite värme. För att vänja äggen vid temperaturen. Så precis när de tjocknar. Precis innan de tjocknar kommer vi ta ifrån dem så kommer de gå själv på eftervärme. Så vi låter den stå på här tills äggen precis innan de börjar tjockna. Och sen ska vi börja mata i med lite smör. Vi låter värmen vara på äggulorna precis innan de tjocknar. För att då, eller tjocknar, tills de börjar bli krämiga. Då ska vi börja i smöret, vilket är nu. Så nu har vi ju tempererade ägg. Vi har varmt smör. Så då behöver vi inte ha det på vattenbad och så här hela tiden. För att vattenbad är du hemma och sätter den på 5:an. Hur varmt är 5:an efter 10 minuter? Hur varmt är 5:an efter 5 minuter? Det är jättesvårt att hålla balans. Värma upp äggen långsamt istället med vinägern. Och sen ha i varmt smör långsamt. Så då behöver vi droppa i under vispning. Så i en försiktig stråle, precis som majonnäs, så har man i lite smör i taget. Så man mättar, heter det. Man mättar äggen lite i taget. Jag vill inte se några kommentarer om att min bunke snurrar runt för att jag inte har blött papper i botten. Jag vill ha det så här. Det är så här jag lever. Nu ser ni att jag är nästan helt fettlös nu. Nu är det bara det vita kvar i botten snart. Och majon börjar bli... och bearnaisen börjar få rätt tjocklek också. Så då är vi försiktiga här. Nu tar vi och smakar det. Jättegott. Lite salt, lite vitpeppar. Nu är jag nästan helt färdig. Vi ska avsluta med lite fräscha örter och sen ska ni få se hur gott det ser ut. Så har vi lite körvel. In med detta här. Sen kolla. Så här mina damer och herrar har ni en perfekt bearnaisesås med grym balans. Folk, inte jag, men folk på restauranger, kanske ni där hemma, tycker om att smaka upp sin bea med lite tabasco eller worcestersås. Det är absolut jättegott, men det här är en klassisk bea. Vill man hålla den klassisk så ska den smaka smör, dragon, vinäger, salt och lite peppar. Svingott. Gör det hemma. Smaka den, jämför den med knorr och när ni väl har jämfört den, kasta knorr i soporna eller blåband eller vad fan ni har. Men testa den. Vi ses nästa gång. Hej!